Redningsmannskap i helikopteret var de første som kom til ulykkesstedet. Uten deres heltmodige innsats ville katastrofen fått enda flere dødsoffre. Lørdagsrevyen har møtt to av redningsmennene som nå er i Kristiansand. I en hangar på Kjevik lufthavn i Kristiansand står Gordon, helikopter nummer 65 fra den svenske marines 11. helikopterdivisjon. Den gamle slitan hadde sin aller strieste tørn natt til onsdag. Som det første svenske helikopteret som kom til ulykkesstedet i Østersjøen, er det mange som kan takke Gordon for at de er i live i dag. Men de virkelige heltene er mannskapet, redningsmennene. De som setter sitt eget liv på spill for å redde flest mulig opp fra det frådende kalde havet. Flygesjef Agne Widholm og bergingsmann Kenneth Svensson fikk mange sterke minner for livet denne dramatiske natta. Nå er de deltakere på øvinga Partnerskap for fred som foregår på Sørlandet. Allereie dagen etter dramaet setter de kursen mot Norge og en helt annen og dagligdags virkelighet. Men for disse to er ikke lenger alt slik det var. Tankene på det de var vitne til har gjort noe med deg som menneske. Ikke minst tankene på alle deg som måtte bli igjen der ute. Direkt så kan man säga att man blir lite ödmjukare till livet och kanske uppskattar livet på ett annat sätt när man ser så mycket död och elände som man gjorde under de här timmarna. Var det klar över hur stort omfang den olyckan hade då det drog ut? Nej, det visste vi inte. Och det förstod vi kanske inte förrän vi kom fram. Under tiden som vi gjorde det, eller ganska nära, så upptäckte vi också ljus i vattnet. Och det var ljus från livbåtar. Det var ljus från flytvästar. Och då förstod jag liksom lite grann omfånget av det här. Att det var en katastrof. Det man såg, det var ju då folk som försökte hänga kvar vid livflottarna. Som alltså hängde på utsidan och inte hade orkat ta sig upp i flotten. Man såg att de var väldigt slutkörda. De hade inte mycket krafter. Och när de här stora vågorna med brottsjöarna kom så innebar det också att de separerades från flotten och hade inte möjlighet att simmande ta sig tillbaka utan sakta gled ifrån flotten. Det var sådana syner. Man såg folk som var insnärjda i drivankaret från flotten och som låg och flöt under vattnet, livlösa. Kan du fortälla vad din jobb gick ut på? Jag är ytbärgare i helikoptern i sådana här tillfällen. Så då hänger jag i en vajer och går ner och plockar folk som ligger i vattnet eller som sitter i båtar. Hvordan er det når du kommer ned til en flåte? Er det vanskelig å velge hva personen skal ta først? Jeg tar første beste, helt enkelt. Alle er jo i livet, mer eller mindre. I det der vedret, mørker også som rådde og sjøen og alt som skjølger over det. Man kan ikke titta på dem og gjøre noen bedømning av hur pass mye liv det er i dem eller noe som det pratas om och frågas väldigt mycket om också, utan det första bästa tar man. Var det panik, stor panik bland de som var i vattnet och på flottarna? Ja, de som var på flottarna, det var stor panik. Ja. De var väldigt lugna i princip, eller lugna, de var apatiska tills jag kom fram till dem. Då när de väl hade den här räddningen inom räckhåll, då tog livet vid i dem när de började slita och göra saker som de egentligen kanske inte borde göra, men som är förståeligt att de gjorde. Jag tror det som är det starkaste minnet, det är nog, vi hade en överlevande som vi vinschade upp ifrån en livbåt. Och han var sista mannen ur den livbåten också. Då hade vi lite problem med vinschen som gjorde att när det här hände så var det lite svårt att få upp honom. Men vi lyckades ändå, och precis när han skulle ta sig in i helikoptern så var han så trött och utmattad så att han orkade inte att hänga på ett riktigt sätt i seden. Och det gjorde att han gled ur seden och vi tappade honom i vattnet igen.
Våra ytbärare gjorde då en heroisk insats och hoppade i vattnet för att hjälpa den här killen. Ja, vi ser hur han faller ner i vattnet igen. Och vi har inte en vind som vi kan använda, så då får jag hoppa i där efter honom då. Så du hoppar rätt i sjön igen, utan tryggingslin eller någonting? Nej, vindsvajen var av och det som flygchefen sa först, att man ser bara till uppgiften där och plocka upp honom. Så där satsar du ditt eget liv för att rädda den man? Ja, det kan man säga. Men fick du veta hur det gick med han? Ja, han omkom. Det man frustreras av det är att det är så många som är i nöd och som behöver ens hjälp. Men man kan inte rädda alla på en gång, utan det tar en väldigt tid att genomföra det här. I en sån situation och kanske i efterkant, kunde du då helst tänka dig att skifta jobb och aldrig uppleva något slikt igen? Nej, jag är nöjd med det här jobbet. Jag tycker det är roligt. Det är en kick att man har räddat människor så att de idag är vid livet. Ja, den knittrande lyden på delar av detta inslaget skyldes regnvær i Kristiansand under intervjuet.